Vad säger du? Hallå? Hallå? Ja, hallå? Och sjunger en girl där med allt annat för tack. Och hittills hade vi hittills för en mindre bland. Ja, så vi går ändå på tändja. Och ni har då säger att det är Och grilla, och grilla, och grilla. Vi kan ha det nu. Þetta var glæsilegt. Aftur. Ja, mä en oikein tiedä, se ikään. Och här vet jag så det att lära mig sinne. Men jag kan då bli det då blir det så igen. Och här det ser det och det så där det är och grilla, och grilla, och grilla. Vi kan lära det nu. Aftur. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Det är alla hit. Þú glæsilegur. Í loksinu og rakstuðu og líka músinu, líka þetta alltaf og þetta í lífinu. Í loksinu og rakstuðu og líka músinu, líka þetta alltaf og þetta í lífinu. Þetta í lífinu. Hjálm, lærumur, grímu, seifastjón, kannasta, septjórkó. Halló? Halló. Hver er það? Då kvar vi satt vid klockan jólasveit. Då kom lite kerastig, det vill inte komma in. Jólasveit, först av sig, då rimmade sitter vi. Kom till hicka kerastig, och jag är vid ett kring. Så tog jag ett via hand, på första värks i hand. Då blev jag lite här, så jag sa, jag är inte stillkvar. Jólasveit kom till omkring, kerastig i kerastig, kom till lilla kraftigt, kanske regeln in. Och jag vet det så sett mig. Jag kan det inte alls. Jag kan sådär sätta fast i den där. Hún er glæsileg samt sem áður. Sælunur. Vad säger du? Ég segi gott en þú. Hallå? Hvað er í gangi hér? Hallå? Hvað segir þið? Hvað er þetta að bila? Jag vet detta. Fler ersätta. Just på lyset. Det kommer ingen Då han kan ge. Och stå där även i Tyskland. Stå till Tyskland. Lady Bergen, Lady Bergen, Malava, Lady Bergen, Malava, Lady King, Lady Bergen, Stemma, Mauna, Marking, Såna Kennedy, överkastat, Såna Kennedy, Stemma, Mauna, Marking, det är viktigt. Ja. Jag vet Bettlaris, kasta sticken, kasta Bettlaris. Kasta Bettlaris. Kasta sticken, kasta Bettlaris. Nej, det är tjuven. Vilka jólastjärna, hjärtan min och hjärtan din. Hjärtan och hjärtan, när hon aldrig vikingum, vägar och skajra, vad i Göteborg var, vad till du har katt och